Inom hälso- och sjukvården så stöter man ibland på orden benign och malign. De här termerna är särskilt vanliga i samband med att man pratar om tumörsjukdomar. Men vad betyder de? Benign kommer från latinets benignus som betyder god eller vänlig. Ordet benign används för att beskriva en tumör eller tillväxt som inte är cancerogen. En benign tumör är en så kallad godartad tumör. Och en godartad tumör sprider sig inte till andra delar av kroppen. De växer vanligtvis långsamt och utgör inte alls samma hot mot hälsan som en elakartad tumör gör. Och malign, som betyder just elakartad, används istället för att beskriva en tumör som kan invadera närliggande vävnader och sprida sig till andra delar av kroppen. En process som kallas för metastasering. Naturligtvis är det avgörande att så tidigt som möjligt försöka ta reda på om en tumör är godartad eller elakartad, eftersom detta påverkar vilken typ av behandling som blir aktuell. Men hur går man tillväga för att fastställa detta? Jo, det kan man ta reda på genom flera olika sätt. Bland annat genom medicinsk bildbehandling, till exempel röntgen, ultraljud, datortomografi, magnetröntgen. Det kan också avgöras med hjälp av en biopsi. Då tar man ett litet vävnadsprov som skickas till en patolog. Patologen tittar på cellerna och kan då avgöra om tumören är godartad, benign eller elakartad, malign. I vissa fall kan också blodprov tas, vilket kan påvisa specifika markörer. Blodproverna används ofta i kombination med bildbehandling och eller biopsi. Tumörsjukdomar är ju förstås ett omfattande och komplicerat kapitel, och den här videon är långt ifrån heltäckande. Men jag hoppas ändå att du har fått viss klarhet kring hur orden benign och malign används.